Hejsan, idag tänkte jag göra ett manligt kort. Jag har plockat fram papper från Tim Holtz, Lost and Found. Jag håller nämligen på att göra en sån här folio. Och där är lite pappersrester, så jag tänkte jag gör ett kort där dem. Det är sällan jag använder hans papper faktiskt, men jag tycker de är jättefina, så det är nog därför jag inte använder dem. Kaisercraft, ett nät, en dice, tycker jag är väldigt fint. Och sen, även om det är ett manligt kort, så kan man ju faktiskt få lov att ha lite blommor. Och de här är från Little Birdie. Och går i brunt så det passar bra. Sen tänkte jag använda den. Jag har stansat ut så jag har ett lager av dem. Men så ser jag i alla fall, och det är en sån där tjock big dice. Så ser den ut. Och en annan av mina favoriter är Tim Holtz Sissix kugghjulen. Som är jättebra. Lagom storlek och sådär. Och sen kommer jag till att använda archival ink och en stämpel. Och distress black soot. Och ett sånt distressverktyg. Min kortbas är i inch. 4,5 gånger 6 och 1/8. Och i centimeter så är det 10,5 gånger 15,5. Jag har ju tidigare gjort ett kort med ungefär samma layout. Ett rosa kort till en liten flicka. Och jag kan sätta en länk på skärmen och under i kommentarsfältet på videon. Och det här är nog vad jag tänkte använda mig av. Så då börjar jag. Thank you.